Hey, willkommen til Laksesfiskerne. Hei, Pippi. Hei, herr Nilsson. Hva skal vi gjøre i dag, Pippi? Jeg vil at du titter og gisser hvem som ligger i slime. Ok, Pippi. Herr Nilsson, nå du skal bare gå til slime og åpne den. Først skal du börja med den gröna. Okej. Först säger barn, vad tror du, vem är här? Jag ger några minuter för att tänka. Nu öppnar vi. Nu vi ska visa vem är här. Ja, det är farmors. Bamsi farmors. Ja. Jätteroligt. Farmors, kom fram. Vi hjälper till dig. Ja, roligt. Så, vad tror du, vem är här? Vem som ligger i orange slime? Jag vet inte. Okej, gissa. Vad tror ni, kära barn, vem är här? Vi vrider. Vem är här? Det är Lova. Ja, det är rätt. Det är Lova. Lova. Ja, tack så mycket. Det är jag. Lova, häxans dotter. Ja, vi vet. Så, vad tror du, vem är i nästa slime, i blå slime? Vem som ligger i blå slime? Tittar ni och gissar? Vad tror ni? Ja, det är rätt. Det är Bamsi som ligger i blå slime. Hej, kära barn. Hej, allihopa. Hej, hej, Bamsi. Så, vi har nästa. Vad tror ni, vem är här i rosa slime? Vem är här? Ja, Katte Jonsson. Ja, det är rätt. Katte Jonsson här. Öppna, öppna. Vad rolig. Det är Katte Jonsson. Jätteroligt. Med husmusen. Ja. Katte Jonsson. Nu. Bra jobbat. Vi har hittat Bamsi. Alla Bamsi leksaker. Vad bra. Du är så duktig, herr Nilsen, på att hitta. Tack. Om ni gillar vår video, prenumerera till Leksaksvälts kanal. Hej då, vi ses nästa gång.